Hallå där! 1984 då protesterade hojåkarna högljutt därför att man pratade om att strypa motorerna för att få ner farten och därmed också olyckorna. Men vad många hojåkare menade det var att de var oskyldiga. Anledningen till olyckorna berodde i många fall på bilisterna. Nu tittar vi på det här. Välkomna till Trafikstudion här i Falun och konsumentprogrammet om bilar och trafik. Och idag speciellt om motorcyklar. För just motorcykeln och motorcyklisterna har specialutretts under det gångna året. Anledningen är förstås den dystra olycksutvecklingen under tidigare år och nu kommer kraven på hårdare tag. Men med facit i hand så vet vi att olycksutvecklingen faktiskt har vänt. MC-olyckorna har minskat med 8% under året som har gått. Det är trots att antalet MC i trafiken har ökat. Sen är ju då frågan vad den här minskningen beror på. Om det är så att 10 000 MC-förare som fått specialträning i så kallade guldhjälmskurser bidrar. Eller om det är det dåliga vädret som har gjort att man lämnat motorcykeln hemma helt enkelt. Nu diskuterar politikerna ett speciellt körkort för tung motorcykel. Men det är någonting som ni är emot. Välkommen säger jag till Lennart Solberg, informationssekreterare på Sveriges motorcyklisters centralorganisation. Varför är ni rädda för ökade krav här? Vi är väl egentligen inte rädda för ökade krav. Men de krav man ställer på motorcyklisterna, då vill vi se att man får en motsvarande vinst i ökad trafiksäkerhet. Och just ett tungt körkort är en sån åtgärd som vi idag inte kan se att det skulle ge någon trafiksäkerhetsvinst. Men det är ju en olycksbelastad grupp, eller hur? Ja, just tunga motorcyklar är inte alls överrepresenterade i förhållande till övriga, till motorcyklister i allmänhet. Vi ska höra vad VTI säger om det här. De har ju specialutrett frågor kring MC. Och Sven Fredén, en av forskarna på VTI i Linköping, han säger så här. Det är överhuvudtaget svårare att köra motorcykel än bil och vid en olycka blir konsekvenserna värst för motorcyklisterna. Är inte det bevis nog på att det är dags att skärpa kraven, tycker du? Jo, man ska skärpa kraven på motorcyklisten i allmänhet och vi har länge förespråkat att grundutbildningen måste bli bättre. Men att införa ett särskilt kompetensbevis för att köra tung MC, det hjälper egentligen inte upp situationen, för det är grundutbildningen som de stora svagheterna ligger idag. Du har också sagt att ett väldigt tungt ansvar vilar på bilisterna. Och jag vet att du vill gå så långt att en bilist som till exempel krockat med en motorcykel, han ska behöva visa läkarintyg på att han har synen i behåll eller kanske till och med avlägga ett nytt förarprov för sin bil. Ja, det är åtgärder som vi kanske har diskuterat och spånat lite kring, men vi anser att det är väldigt svagt idag att myndigheterna inte ställer krav på att man fortsättningsvis uppfyller de krav man en gång tvingades uppfylla för att få sitt körkort, vad gäller framförallt synskärpa. Men är inte det här att lasta över bördan på bilisterna? Vi vet ju att MC-åkarna vållar många olyckor, eller hur? MC-åkarna är inblandade i många olyckor med bilister, men vållande frågan den ska vi nog lämna därhen, för det är väldigt svårt att avgöra vållande i såna här situationer. Vad som är helt klart är att motorcykeln många gånger är svår att upptäcka i trafiken. Dels beror den på sin litenhet, men sen kan det också bero på trafikmiljöfaktorer, mycket stolpar och sådana saker som lätt döljer en motorcykel. Det kan väl också vara så att motorcyklarna går väldigt fort, eller hur? Motorcyklarna går fort, men det är ju många bilar också. Och i den studie som VTI har gjort, specialstuderat 49 MC-olyckor i Östergötland i sommar, så har man inte funnit att hög fart skulle vara någon speciellt vanlig olycksorsak. Men hårdare tag mot bilisterna, det är sånt som krav som kan komma från ert håll framöver. Ja, hårdare tag mot trafikanter i allmänhet. En bättre övervakning av gällande regler naturligtvis. Och just som vi säger, vi vill självklart att folk ska se ordentligt i trafiken. Tack Lennart, och jag vill gärna att du stannar kvar en liten stund för att kommentera vårt nästa inslag. Det ska nämligen handla om just tunga motorcyklar. Det ska handla om tunga motorcyklar med motorer på över 100 hästkrafter. Sådana får inte säljas i Sverige enligt en frivillig överenskommelse, men de finns ändå att köpa i handeln. Och just de här superstarka motorcyklarna bidrar förstås till att politikerna ska anse det befogat med ett speciellt körkort.
Det här är en av Sveriges starkaste standardmotorcyklar. 111 hästkrafter. Ovanpå dem sitter en av landets nyaste MC-handlare, Stefan Tannebring från Svärtinge utanför Norrköping. Han hotar att kullkasta hela svenska motorcykelhandeln. Han började importera motorcyklar i våras. Stora maskiner på uppåt 120 hästkrafter. Men de stora MC-firmorna vill stoppa den här importen. Själva får de bara sälja motorcyklar med högst 100 hästkrafter. Och detta efter en frivillig överenskommelse med Konsumentverket. En mer eller mindre frivillig överenskommelse. MC-firmorna var rädda för en lag om de inte kom överens. Men överenskommelsen bekymrar ju inte Stefan. Så nu droppar anmälningarna in mot hans firma. En anmälan siktar in sig på att hans företag, MC-agenten, är för lite för att kunna serva kunderna. Andra små kollegor till Stefan har råkat ut för anmälningar om just hästkrafterna. Jag säljer dem i det skicket som de är tillverkade, alltså originalskick alltså. Behöver man 120 hästar? Nej, det behöver man i och för sig inte. Men är det inte farligt rent att köra omkring på sådana maskiner? Jag tycker inte det är farligare att köra på 110-120 hästar än 100 hästar. Det är inte där man kan komma åt olyckan, utan det är förarens omdöme. Men du bryr dig inte om den överenskommelse de har med konsumentombudsmannen? Nej. Det var för 5 år sedan som motorcykelbranschen lovade Konsumentverket att strypa sina stora motorcyklar till 100 hästkrafter. Men det blev ganska halvhjärtade strypningar, väldigt lätta att plocka bort och ibland som här. 100 i nuvarande skick, 115 i originalskick står det. Allt för att åtminstone följa överenskommelsen om strypning. Fast den där strypningen, den var ju på olika sätt. På Suzuki exempelvis så var det kamaxlarna som var annorlunda. Det är ganska svårt och ganska dyrt att åtgärda det. På Yamaha så var det bara en liten strypning här i insugningsröret, att man fick ner till 100 hästkrafter. Och på just den här modellen som är en Kawasaki, då är det förgasaren som är begränsad, en liten kant som hindrar att förgasaren arbetar för fullt. Det är ungefär som att lägga en kloss under gaspedalen på bilen för att hindra att gaspedalen går i botten. Så man kan ju undra faktiskt, Hasse Blomqvist, vad är det här för strypningar egentligen? Fyller de någon egentlig funktion? Ja, det gör de ju naturligtvis. De hindrar ju motorcyklarna från att gå riktigt så fort som de gör i originalutförande. Men som du själv påpekar här, på vissa modeller är det ganska lätt att åtgärda det. Säger ni till kunderna som kommer hit att det är ganska lätt att trimma upp den här? Nej, vi upplyser inte kunder om det. Då vore det ju meningslöst att ha strypningen om vi samtidigt skulle informera om hur man tar bort den. Men det står på skyltar här till exempel. Den här maskinen står det 100 hästkrafter och så står det original 115 hästkrafter på skylten här. Ja, det gör det. Jag vet faktiskt inte varför det har tillkommit. Jag är ledsen. Det har butikskillarna åstadkommit. Mm. Jag tycker för min del att det är oväsentligt vad originaleffekten är. Det är ju den effekt cykeln levereras med som är intressant. Men småhandlare med stora maskiner är ett hot mot stora försäljare med svagare maskiner. Nu trappas striden upp. Branschen hotar att om inte K-anmälningarna går igenom så brivs överenskommelsen upp. Ja, det beror på om Konsumentverket kan eller inte kan vidmakthålla den. Annars så måste vi naturligtvis överväga att säga upp överenskommelsen för att våra företag ska kunna konkurrera på lika villkor med den oseriösa buskhandeln. Du menar alltså att om de här anmälningarna inte leder till resultat, då är det dags för er att ompröva er inställning? Det kan bli en konsekvens av det, ja. Så Stefans lilla importfirma i Svärtinge hotar att röra om i motorcykelgrytan i Sverige. Konsumentverket kan inte stoppa småfirmorna. De stora motorcyklarna kanske snart börjar rulla på vägarna. Men det bekymrar inte Stefan. Hans motorcykel gör 240 km i timmen och hans importfirma bara växer. Ja, Lennart, motorcyklar som gör 240 km i timmen och med hästkrafter över 100, mer än vad en del bilar har under huven. Måste det till sånt, anser du? Nej, vi har sagt sedan tidigare, vi tycker att 100 hästar är mer än väl. Och vi applåderade ju den här överenskommelsen som träffades mellan MC-branschen och Konsumentverket då för några år sedan. Och vi vill naturligtvis, är mycket angelägna om att den fortsätter att vidmakthållas. Så du uppmanar de som stöder er att hålla er till mindre maskiner helt enkelt? Det är naturligtvis det personliga valet, men
Vi tycker att de maskiner som ska säljas i öppna handeln, där räcker 100 hästkrafter. Tack. Hallå där, gillar du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan. Och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer. Det uppskattar jag.